Ja. Köra igång och växla där ni känner att ni hinner. När ni passerar aktionerna där det är bromspunkt, ni gör schysst inbroms, ni bara stannar till helt stillastående, inga nedväxlingar. Ni letar rätt på ettans växel och sen bara kör vidare igen. Varsågoda. Hur var den här känslan då? Jävligt. Hur får man upp den bästa? Be Roger om hjälp. Ja, men den dagen jag inte har dig då? Då får du ringa 112. Det gäller att man får upp den dit. Och sen att man lyfter med benen.
där får vi se. Ser lite glada ut och då för Camilla, hon vill ju ha den här bilden ner till trafikskolan. Ser riktigt glada ut nu.